dra ihop sig, som förstföderskan sa. Nu sitter jag här med årets smålänning 1999. Inte bara det, sångerskan i Cardigans. Nu på egen hand med soloprojektet A Camp. Nina Persson, välkommen hit! Hej! Hej! Hur är läget? Det är bra. Vad bra. Vad bra att det är bra. Mm. Du bor ju i Malmö och i New York. Och nu vet jag att du ganska precis nästan har kommit direkt från New York nu, hit. Jag är glad att du kom hit, för att du lär ska ha inget lokalsinne alls överhuvudtaget. Ja, nej, du, bilar hämtar mig och sånt, så det brukar komma. Ja, du bara stå still här, gör ingenting. Ja, bara stå på en punkt vid ett tillfälle, så brukar sen kedjan ta mig dit jag ska. Men du har inte varit i New York sedan det här hemska 11 september hände? Nej. Och din lägenhet, vet jag, blev drabbad? Ja, den blev inte så. Den ligger nära nog för att liksom bli smutsig och fullt med sot och sådär i den. Men den ändå, jag förstod att vi är ändå väldigt lyckliga. Det har ändå varit, det är mycket, mycket värre ju mer söderut man kommer. Ja. Men hur såg den ut när du kom dit, har du? Den var rätt så skitig. Det var rätt mycket att städa upp. Var det bara att binda upp håret och ta fram moppen och moppa? Ja, städa sig mellan tangenterna på keyboarden och sådär. Du, jag vet ju också, du gillar ju sill och ost och sådana här svenska rätter. Hur ser det ut i kylskåpet där? I New York? Där är det extremt ruttet. Det första vi gjorde var att slänga ut 75% av allt som fanns där också. Vi har en god vän till oss som är punkare och vegan som hade fyllt upp kylskåpet med massa oätliga saker som dessutom nu var ruttna. Så det, nu är det nog rätt så tomt, tror jag. Men brukar du bära med dig grejer från Sverige till New York när du ska dit och vara där länge? När det gäller sill och sånt så finns det faktiskt på IKEA. Åker du dit och handlar då? Ja, och så finns det ett ställe också på Manhattan som säljer jättegod hemmainlagd sill till exempel. Så man behöver inte importera så mycket. Okej. Okay. Men det är första advent idag och snart är det jul. Lägger du in sill själv någonting inför julen? Nej, jag skulle hemskt gärna vilja. Jag tror någon gång i mitt liv så kommer jag nog göra det. Hur ska du fira jul annars? Just i år så ska jag faktiskt fira en oortodox jul. Jag ska i princip strunta i det. Vi åker på semester istället. Jaha. Är det första gången, brukar du fira såna här traditionstyngda jular annars, eller? Oh ja, och jag tycker om det. Fast nu känns det som att i år så har tiden gått så fort på något vis, så man inte hunnit. Det känns som att nu måste man ta den här lilla tiden till att vara ledig och ta semester istället. Ja. Jag har inte hängt med i säsongerna riktigt, så jul känns inte, jag är inte riktigt redo för det i år. Men nu har du gift dig också. Ja. Hur känns det? Det funkar fortfarande. Fortfarande. Det gör det. Funkar goda bra. Vänner. Får man se på ringen? Vad fin. Mm. Mycket tjockare än minne. Just det. Just det. Vad fick du för presenter då? När jag gifte mig? Ja. Jag fick två mungigor. En porslinstallrik med kungen och Silvia på. Mungigor? Ja. Av, var det vänner eller ovänner? Nej, av min logoped. I vilket syfte då? Hon kanske tyckte det var en liten hint så här. Du kanske ska trappa ner på karriären. Ja, lägg ner den med sången. Ja. Vad fick jag med? Jag fick väldigt roliga presenter. En osthyvel med mitt och min mans namn, Ingrid vet. Det var lite modernt, känns som. Märkliga presenter du fick på ditt bröllop. Ingen sån här soppteriner och sådana vanliga. Nej, väldigt lite sånt. Ja. Nu är du ute med ditt soloprojekt och Camp, som vi hör på radion dagligen nästan. När får man höra någonting från Cardigans? Ja, vi jobbar på det där. Ja. Så snart som möjligt hoppas vi. Låtar har vi och inspiration har vi och allting. Vi håller mest på att försöka ta reda på vad vi ska göra för någonting. Var och med vem och när och sånt. Ja. Men någon gång i mitten av nästa år förhoppningsvis. Du, vi ska höra dig sjunga också. En låt för oss som är sist kvar på krogen, eller hur? Visst är det så? Ja, för oss. Tillhör du dem? Ja, fast jag är gift. Ja. Det finns ju ingenting som är så gör folk som snygga som alkohol och stängningsdags. Mm. Ja, det är sant. Eller hur? Det är sant. Annars så får man ta den här loserkorven i korvkiosken efter. Ja. Eller både och. Eller både och, kanske. Man kan få kontakt med korvkiosken. Man kan både få killen och korven. Det är det nya. Ett familjeprogram. Varsågod, sedan är din, Nina Persson. Tack så mycket.